Här bakom mig rinner Tännforsen. Det är Sveriges största vattenfall. På våren när det rinner som mest vatten så rinner det ungefär 400 kubikmeter vatten varje sekund förbi här. Nu är det mitt i sommaren och det rinner något mindre, men jag tycker att det forsar på ganska bra ändå. Det är ungefär 40 meter högt. Det kommer lite frågor om det här nu i filmkollen, så att gå in som vanligt och kolla på frågorna och svara på dem.